Ja, nu var det fan nice att filma. Det jag gör. Dubbel ATV är bara. Ta det lugnt här. Ja, vi kör sakta det här inne i. Ja, det var en timme som kastade. Eller la jag ifrån med den kanske? Ja. Det här verkade inte som det gick att släppa på. Så jag har en tom. Ja, nej, det står inte att det går heller. Så att vi skiter med. Åh, vad är den? Vi åker inte upp här för det ser inte så bra ut. Mm. Så. Oj, jävlar vad den bara svänger ibland. Ja. Men det är jävligt ostadigt. Här uppe kan du ju spana en buss. Sweet, it's mine. Jag vet om inte vart. Så var det värsta. Oj, ska vi kolla grocery store nu? Oj. Nu håller du på att köra in i mig. Du, titta på dig. Ah, fuck, nu fastnar jag. What the hell? Vad händer där nu? Nej, jag måste köra. Det var ju en blockad mitt vägen. Någon kolla grocery store eller? Alltså jag kan inte hoppa ut. Vi skiter i den. Jävlar, fan vad det laggar till. Det kan ju finnas gillis ut ändå. Alltså det är jättemycket zombies här, jag drar ut i skogen. Så jag behöver... Stå på framsidan, vänt. Ja. Nej, det är ingenting som har spanat där innan. Ah, okej, okay. Annars kommer inte. Jaha! Jag är bara att det laggar så fan när man kör. Ja, jag vet, spånar jag ju. Jag är liksom... Jag är uppe i bergen. Hesen droppar. Jag vet ju vart vi är, eller hur? Ja, där nere är men... jag står här så länge. Ja, eller alltså vi är... Vi har kört ut ur färgen, eller hur? Ja, jag trodde ni skulle in. Nej, det hade inte spånat något. Då vet jag inte vart ni är. Okej. Men jag kom ut på vägen. Kör ni på asfalt eller på den lilla vägen? På den lilla vägen nu. Vad är det med nu? Ja. Du är till vänster om oss. Jag hör din... Holy shit, du kör igenom husen, appa! Aj! Vad fan? Var du också chockad igen? Ja. Oh, fuck. Kom, ser du, kan du komma till asfaltvägen eller vilken? Ja, nu är jag på asfalt. Ja, där. Ja, nu är vi bakom dig. Ja, fuck. Men, what the fuck? Hon svänger ju så sjukt mycket. Det är lite träd upp här. Är ni långt bak? Lite långt. Nu kommer vi till en stor industrial spawn ställe i alla fall. Så att då kan vi komma efter fuel tanks och såna här grejer. Ja, du, det är färgdöda. Ja, jag sett det framför oss för kanske. Jag bromsar inne. Jag vill inte att cykla. Har du kommit till industrin? Ja, det är det. Ja, där är det. Ja, jag väntar på er. Ja. Ja, det är öppen traktor där uppe i skogen. Går du öppna dörren, Jens? Ja, du kan faktiskt öppna dörren. Aha, ja. Vad jävlar. Akta, Jens. Gud, du ser ut som kallad. Jag ska öppna den där också så du kommer in. Här kan vi fylla på fullt med. Mycket rök. Här är någon som har sett upp barbed wire. Hoppas det är du som skjuter det, Kalle. Ja, det är jag. Jag trodde ni var här borta. Jag fyller på min mask. Det finns en tank trap mitt i någonting också.
så dåligt sätt upp barbed wire som här för att det är nästan aldrig någon som kommer här. Det finns här 1 miljon ingångar till den. Ja, precis. Den liksom. Jag drack lite där. Det är en jävla massa tank traps och grejer här också. Det är att det spånar väl där och folk bara lägger det liksom. Så att lägger liksom. Typ kör lite din taktik. Kalle, det finns bensin här om du behöver. Ja, men jag har tagit. Ja, okej. Okay. Det tog jag borta. Var är ni då? Ja, det är vid den här stora bilen nästan. Ah, okej. Okay. Hjul och windscreen glass. Jag är på andra våningen. Jag kommer skjuta nu, som det sändes. Det finns en... Per, jag står bakom dig. Ja, kan han dö eller? Det dör han inte. Det kom ett skott från Kalle där. Jag sköt 2 skott också. Och då kan man ju bättre... Du kan ju parkera en import och så kan Kalle jag lägga med sniper och så springer jag ens in på dagen. Det kan man göra. Tack, det var ju klubbs men... Blir du lockbete, Jens? Ja, det var mycket. Det var... Det var mycket skönare att åka med Kalle. Jag har såhär eco-driving. Man ser verkligen att du såhär guppar upp och ner. Ja, fast det är ju bättre. Alltså det är bara på hela skärmen. Det är inte munden. Nej, det är inte på kul. Ah, fuck. Nu ser du rätt in. Du kan ju bromsa, du behöver inte köra full speed. Ja, det är att jag börjar bromsa lite. Aj, shit. Sorry. Vad händer ens? Nej, vi båda körde in i en mur och sen så gled ni såhär åt sidan. Ja, det är en klassiker. Jag vet inte riktigt vart din ATV är någonstans där, för det är så här, när det laggar så kan det helt plötsligt bara byta plats. Ja. Här är en vaskulla med min perspektiv. Ah, fuck. Ja, jag skulle ha en motorcykel. Ja, det var det fett med som... Om du hade cross och vi hade varit så. Ja. Nu körde jag om, vad som vet. Har vi? Nu körde jag om. Någon sköt. Lätt som jag kan. Jag väntar lite på. Var det bara jag som hade? Jag hörde inte någon som spelade. Nej, jag hörde inte. Någon som har typ en AK eller någonting. Sånt där, det är inget till att bry sig om. Ja, det är snabba. Too fast, too furious. Hey. Jag har lärt mig från... Ska vi tävla? Vi kör lite på den här stora stranden, eller löjt i stranden. Vi kör över såhär nos på stranden. Om vi kör en tävling från till slutet av stranden, så kör vi där, hela kustvägen. Ja, exakt. Måste köra igenom alla städer och sånt också. Jag har kollat på Too Fast Too Furious Tokyo Drift, så jag har lärt mig hur man driftar. Ah, du kan ta alla kurvor jävligt med. Ja, exakt. Per, du åkte ut nu. Ja, vi stannade i den här framme till höger nu. Okay. Jag tänkte att vi skulle försöka hitta en bra ställe som vi kan ge snarare. Det är
ser det så här Jens, om det är du som går in så är det du som svarar Gilles ut så länge. Ja, fast mm. den tänker jag inte, den tänker jag ge till någon av er så. Eftersom att jag inte har någon användning av den. Det är min skitgear liksom. Min väska har försvunnit. Man kanske inte har den på ATV. Nej, man har. Det är lite fult. För övrigt, såg jag nu. Nu stannar du upp här. Ja. Så jag tror nästan som bäst om åker upp på det här berget här borta. Okej. Do it! Jävla väg. Oh shit! Jag hoppas inte du får någon kull där, Kalle. Nej. Nej. På min så kör du på två hjul. Vad kul. Höghusen kommer vi nog inte fram till. Ja, jo. Gör vi? Ja. Kalles sniper. Ni skulle säga att det kanske är bättre. Tusen kanske. Till husen där. Ska jag räkna medan jag springer? Ja, det är det. Det ska finnas... Ser du upp med ditt tältet där, Kalle? Vad ska vara i ena bilen? Vilken... är det Berezino? Berezino. Mm. Fuck, jag springer ner. Så, ja, just det där är... De där bakom den där husen där har vi ju grocery storen, Kalle. Ja. Och vad heter det? Så att militärtälten ska vara lite till vänster om det. Jens, räkna till 10 då. Räkna till 10. Sen skjuter vi dig. Ja, du vet det, man brukar springa och så räkna till 10 och så skjuter vi. Ja, exakt. Jaha, schysst. Ja, nej, eller nu vi kommer på att jag inte ser det. Militärtälten, det är ju för att det där spasmar ut. Men ja, jag vet inte, men om du ställer dig på knä så får du ju bättre kan det. Eller om du lägger dig. Nu står du upp liksom. Så kan jag vara. Ja, det här var ju mycket bättre. Sugen på att pröva. Ja, du kan ju skjuta en, alltså. Vi vet det. Du kan ju bara logga ut sen liksom. Ja, det är sant. Du har ju en zombie som står där. Ser du? Ja, du har ju något du kan ju se. Han står väldigt öppet där. Han är... strax över en. Han springer om dock. Är de på väg till mig eller är de... Nej, jag vet inte vad de håller på med. Nu börjar jag springa. En som kröp in. Nu är jag på väg in mot dig. Och en som kröp in. Yes, indeed, I do. Nu har vi mycket sköter du nu, eller, Jens? Oj, vad sa du? Nu kommer sköter du nu, eller? Ja. Nu kommer det. Det kommer många. Ja. De trappade av lite. Ja, nu stannar de. Men nej, Kalle, vi kan ju ha också de där husen. Ah. Vi ser att det är klockan 12, så att om det är någon... alltså du får... Vet du hur man är med så här? Ah. Alltså klockan 11, typ. Ah. Kommer ni ifrån? Jättemånga ens. Ja, jag märker det. Det finns en grocery store precis bakom de där husen också. Var du så långt bort som möjligt. Behöver säkerhetsmarginaler, Jens. Sa du? Behöver marginaler. Om du kan flytta dig bakåt, kan du se. Jag sköt honom med skinkan. Ja. Jag kan skjuta honom med skinkan. Hur går det igen? Jo då. Jag gick från 19 till 45. Zombie kills.
Så jag ser bort allt av dem. Ah, wow. Det var kul. Springer till grocery store. Ja, nu ser jag inte ens en zombie längre. Nu såg jag det springa förbi. Ser du den där zombien där till höger om det lilla huset, Kalle? Ja. Någon grön tröja på sig. Precis. Nej, hey, fuck. Om det är typ en och en halv. Den försvann hon. Ja, vad fan hände där? Den såg du bara nära här, va? Ja, nej, jag såg inte vart du träffade. Okej. Okay. Jag hörde ett hjärtslag. Okej. Okay. Nu slutar det. Give me that soda, bitch. Jag hittade den arbetspacken jag har. Ja. Men vad är det? Jag tycker vi har stått. Grab binoculars. Vi gjorde lite sådär för. Jag tycker vi har precis så här fast stora flygplatsen. Ja. Då kommer vi mörda. Ser du zombien till vänster om det stora huset vid stoppskylten, Kalle? Ja. Strax till vänster om stoppskylten. Ja. Han är typ strax över en. Nej, fuck. Jo, du träffar ju. Han träffar benet typ. Det är jävla sadister. Fan vad snabbt han började krypa helt plötsligt. Ja, fan. Finns det någon mer jag ska kolla här i staden eller? Ja, men du springer lite till. Oh, jag träffade han. Nej. Eller du, vad tror du? Alltså inte han som jag träffade förut. Men, om du springer upp lite. Då ska vi se. Det är, om du springer från grocery storen tillbaka till de här små husen. Ja. Sen på vägen ditåt så ska det också finnas en medium byggnad. Alltså du menar alltså från grocery, om jag går ut på vägen nu så ska jag springa till vänster. Ja, exakt, så blir det något. Ja, det finns en till grocery. Om du går ut på framsidan av grocery storen så är det rakt fram och sen. Ja, precis. Här, om jag har en som är strax över två pluppar. Ja. Hur långt bort är den då? Det blir 1800 delat på 2,1 eller någonting. Så att 900-800. Ja. Screw you, man! Zom! Jag har ett orange hus här då. Pröva den bara. Ja. Mm. Jag måste nog göra slut på jobbet där. Nej, nu slutar vi latcha. Dags att bli seriös. Innan någon dör. Ditt heartbeat. Ja, ditt skrev mitt i diktet. Vi ska prova om man kan sitta ner och snipa. Shit, jag ser lite värsta bebunkrat med bunkers och grejer överallt. Gud, vi skulle kunna bli skjutna lätt nu. Vad kul när man slutar vara typ så missar han såhär på grund av. Ja, precis. Man ser.
flyttar sig bilen så här. Vi kommunicerar så. Fucking gå sönder då, glashelvete. Jag prövar att relogga nu så att jag får nytt. Fuck. Nej, fortfarande inte. I helvete. Nu, CP. Bloodbanks. Ja, ta med dig så mycket du kan. Ja. Jag ser inte ens någon byggnad som du är. Spana zombies. Fan, kunde inte den här krossen ha funnits? Har du rullagat igen? Nej, just det, du skulle gå till. Kolla lite här bakom att jag tror inte blir plankad av den. Nu har vi ändå skjutit den igen. Ska jag komma tillbaka nu? Nu finns det ju typ inget mer här. Ja, det kan jag göra. Så. Fuck it. Nu är jag screw you, man! Vart är du där? Ja, jag är på den. Du är svart som natten, Per. Mm. Oh. Nu ska jag hoppa över det. Honk, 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 honk. Vi måste hitta kartan. Ska vi komma med en Black Lake eller? Ja, kan vi göra. Det är ändå en typ en detaljby som jag ska vara med. Sweet. Där lurar du mig. Yeah, bästa stället att ha kameran på. Då ska vi gå. Ja, det är typ inne i skogen här, men kolla när man ska ta till resen här där man ska jobba. Känns lite riskigt att köra. Ja, men alltså kör bara till, kör typ på vägen. Då gick en väg där, om man kan köra. Så hade jag bara kunnat hoppa av och springa in i skogen och kolla. Ja, men kör upp lite på den här vägen. Åker vi på den vita vägen eller åker vi på den svarta där, ja. Under bilen? Ja. Men framme från förut så det händer lite.
Kan jag åt andra hållet då? Nej, det är bra. Man testar lite fart som och som eller bara. Oh. Ja, det kan ju inte säga att testa igen som och som. Fordonen inte är buggiga i alla fall. Det var kändes som att det nästan... Nej, det var du också kan... Japp. Ja, hjälpen får du komma på ta. Vad fan håller ni på med? Kalle är upprätt för mig i alla fall. Nej, inte för mig. Kan du fylla på bensin i min också igen? Så kan jag försöka... Alltså grejen är det... Ja, det spanar en jävla massa zombies här där. Jag kan bara vicka på hjulen. Jag har försökt fylla på min igen. Det finns precis olika ämnen, tror jag. Jag tycker att typ backa funkar bäst. Som så. Istället så hjul mot hjul kan jag. Alltså, vad kul om vi kunde åka på varandra. Alltså. Nu kommer jag upp. Jag har ingenting. Awesome, jag är uppe. Sweet! Oh, nice. Jens the magic man. Harry, jag lyckas ganska bra genom att ta fram och tillbaka hjulen. Whoop. Eller så är det bara tillfällighet, jag vet inte. Vilket håll puttade jag på dig, Kalle? Vad sa du? Vilket håll puttade jag på dig? Det var nog att vi stod och bättre kört varm och fått igen. Ja, du kör på två hjul för mig eller nåt? Inte för mig, hoppa in nu. Jag tänkte på han. Aha. Han kör på sniskan. Ja, det är okej. Wow. Jag har typ inget skott kvar i mina skön nu. Den tiden man känner på. Nu ramlar vi. Välte du in. Ja. Kom igen! Den tiden man känner på att köra bilen, den förlorar man typ på. Man ska försöka välta tillbaka den sen. Är ni nära vägen eller? Ja, Per. Stå kvar, stå kvar. Ja. Jag fixar den nu. Oj, jag råkade köra in i det. Ja, men vi klarar den då. Aha, okej. Okay, ja. Jag är på sampsumpar. Jag har inte så... Ja, skönt. Så. Ja, det är bra träning nu. Fråga mig typ. Vi skulle nästan behöva åka upp det här berget.
Ni ska ha bra utsikt över flygplatsen. Filmar du det ens? Ja, jag börjar göra det nu. Jag skulle ha gjort det när vi förstörde din ATV. Mm. Det ser ut som att du kommer avrätta honom. Jag filmar mitt i ansiktet med det. Jag ser bara Kalle skulle bli. Såg du ut så där när jag drog honom också, Kalle? Jag vet inte. Alltså shit, jag börjar bli trött. Så det här är helt... Det kommer en get också. Dra mig till get alltså. Den kommer emot mig. Du... jag ser gravgeten. Fan händer. Försvinn get. Look at that. Varför går den efter dig? För? Nu är den... Börjar den närma sig här. Testa, kan jag dra bara från ett annat håll? Eller går det bara? Vill du ha en blood infusion? Nej, jag har 11 500. Vad tänkte du, vad sa du alltså? Nej, om ni kan dra bara från ett annat håll, eller går det bara i benen liksom? Nej, ja. Du blir... Ja, exakt. Gud vad du... Vi har zombies bakom oss, men inte bakom dig. Hur går det mot zombiesarna? What? Ja, nu fick jag nog en trubbel. Ja, jag fick också det. Jag fick också det. Jag kunde inte klicka bort det eftersom jag är... Det här spelet alltså. Dunk. Det är en AKM som ligger där. Dunk, dunk, dunk. Ja. Mm. Vart då någonstans? Så sakerna kanske typ flög iväg. Jag tar den, ja. Save the ATV. Ja, men nästa server restart, då jävlar, då är den där bitchen hel. Ja. Nu är vart den... Vart fan är du, ja. Kalle? Jag är i Yangon. Barbar gick ju sönder också, typ. Ja. Det är klockren på. Nej, här är, den är här då. Sticker upp en bit här. Mm. Så det där var ju helt insane. Har du vaknat upp nu eller? Ja, så jag kan typ inte göra någonting. Jag kan inte röra mig. Vad fort inte då? Du tar upp ditt vapen i alla fall. Nu. Ja, nu. Det där var jättekonstigt. Jag kan fan inte gå. Men då ska jag, du ska inte komma. Har du brutna ben eller är det... Nej, alltså du... Jag kunde inte kravla heller. Ja, fan tog du vägen? Eller så... Nej, jag disconnectade. Jaha. Eller så var det det att du la mig på. Var var jag? Det var skönt. Ah. Du typ sprängdes där. Mm. Sjukt när jag stod i elden där också. En M9-pistol där man vill ha. Hello! Nu. Ska vi prova på den här också då? Ja, men bara så. Så jag testar att sätta upp tältet på den. Det tror jag inte kommer gå. Det går ju fan inte att sätta upp annars ändå. Så. Nej. Ja, jo, jag satt upp den direkt. Boring. Ingenting. Jag har sett bara. Det går nu då. Oh, boring. Nej, fan vad fint. Vi hade ingen mer, va? Jo, jag har en till. Jag springer upp i radiotornet. Jag har tagit en till. Ta det. Jag tror inte det kommer funka. Nej. Fett boring. Vi stänger in något i den här fallet. Det var ett tillsatt fall.
Men fanns inte den där HE-granaten också? Kan vi spränga den? Jag har två granater. Ja, vänta. Jag har en flash. Jag går bort en bit för det sprängs fram på det. Jaha, var det en granat? Nej, det var en... Smoke grenade, bara. Ja, kasta den. Ja, men jag har, alltså det är till Kalles. Jaha, okej. Kalle, har du kvar ditt vapen eller? Vart ligger det någonstans? Vilket vapen? Den där stagnag. Ja, den är på mig. Kom hit. Kom hit, så. Får du skjuta på. The fuck? Oh shit! Innan vi kan ju lägga ur alla bättre. För vi har ju ändå typ så att vi kan reparera den om det är bättre. Om den skulle sprängas bort liksom. Jag skulle ha en M16 och sen skulle jag ha... vad skulle jag använda? Granaterna, MHE-granaterna. Vart ligger de? I din väska. Jag vänta så nu är jag här. Jag hittar inga i min väska. Hoppa. Lägg det upp på marken istället. Men vad fan tog de vägen då? I don't know. Det där är de ju... Fan, vad gör de i... Nej... Men vad fan tog de vägen då? Ingen aning. Men jag vet att jag la den i den väskan i alla fall. Ja, det blev någon buggy. Ja, som vanligt. I och för sig, har du plats i din väska överhuvudtaget? Nej, det hade jag inte. Nej, då kanske de bara försvann. De var värdelöst. Okej, okay, ska vi logga här eller vad tycker ni? Ja, på. Jag har ingenting som sprängs här nu. Vi kan ju bara skjuta sönder den. Ja, jag tycker vi gör det. Kör inte salut för ikväll. Så jävla det är så mycket! Kolla på det. Och den hoppar runt. Den klarar sig ju typ. Oh shit! Nej, nej, fan. Akta nu. Ah, fin brasa. Härligt. Ta och sätt mig. En barbwire försvann också. Skulle vara ballt om man kunde sitta på den och åka nu sen när den brann. Vad mysigt det blev. Ja. Den tillhör till zombies i alla fall. Nej, det är ju lätt vän i alla fall. Det går så här save ATV fortfarande. Ja. Och den här som är server restart här nu. Har du lite blod där, Kalle? Vadå för något? Har du lite blod? Jag har 10 000. Okej, okay. Ja, för det står när jag mousar över dig så står det såhär give blood transfusion. Ja, det kan man göra så länge inte har följt. Tror jag. Ja, men det såg så konstigt ut när det var stor. Jag vet inte, jag lägger in alla grejer här i campingfälten så om de är spånade med... När vi kommer tillbaka så kan vi flytta över. Det här måste ju vara den här spårade rummet lite. Ja. Kan vi inte skjuta på en hurricane? Ja. Det händer ju ingenting, de börjar bara brinna. Får jag göra det? Ja, vänta, så inte skjuter mig bara. Det är ingen bensin igen nu heller, jag vet inte om det spelar om det.
slår läger här i natt då. Ja. Jag testar skjutbarn också. Händer inget. Här ligger ju M2 och 3HE. Nu ligger de där. What? Ska vi döda den här jätten? Ta upp de här bara och skjut dem på. Du kan väl? Här har de. Jag ska byta vapen. Sen det händer någonting. Blablabla. Så vi måste flytta över en lörd kan också. Är den här på marken? Ja. Så. Skjuter de på tältet då? Ja, vänta. Fast jag tror det måste vara längre bakom det där alltså. Jävla fitta. Så. Ska jag skjuta på det? Kan jag skjuta på det? Eller annars, du kan ju typ spränga radiotornet alltså. Man kan ju ta sönder bilarna där. Ja, vi prövar. Sweet. Vi kan ju... Jag tror det bästa är om vi skjuter in den. Alltså från där man går in liksom. Måste du döda alla... Kolla nu då. Ja, jag tror vi ska dock stå lite lite längre bak kanske. Går det öppna andra också? Ja, vänta. Jag vet inte hur man siktar med den här. Det är typ någon sån här fyrkant eller något. Ja, exakt. Den är typ första jag typ får en öven. Det finns något system här. Fuck it. Blow that bitch up. Händer inte så mycket. Nej, jag har ingen till. Jaha, det låg ju två där borta. Ja, jag såg på ena. Ja, nu dödade vi kossarna. Vart är den? Där. Ja, det där var en liten besvikelse. Jag stänger in i huset av vad som hände. Jens, när jag kastade en smoker ner i din hus så gick det sönder typ. Alltså? Halva väggen bara, eller ena väggen bara rasade ihop och så. Ja, ful. Jag såg en bättre... En film på YouTube också. Jag hittar en smoker lady, Kalle. Han ligger ju på mitt också. Där var någon som hade någon hacker som hade lagt in en atombomb. Mm. Så vet du det. Så sprängde han hela kärnan typ. Så alla byggnader var bara helt trasiga och så. Sexigt. Det finns 8 stycken här nu, Jens. Ja. Fast jag kom på att jag pallar inte. Här, ta den här då. Smoke grenade. Okej, jag ska skjuta den här gången då. Jag har skjutit in i byggnaden igen. Sen... Fan, det händer inget. Jag får inte... Nu! Just det, jag har ett magasin till din sniper här. Vart då någonstans? Ja, du kan lägga in min backpack. Ska jag skjuta samma ställe eller ett nytt ställe? Samma ställe tror jag. När du är försvaret. Ja, för jag sköt igenom dörren nu. Mm. Gör igen då. Ja. Det är ju bara smoke. Tråkigt. Vi får... Vi får skaffa lite större grejer till nästa gång. Det finns ju sådana här satchel charge. Ja. Som var det askul att hitta. Faktiskt. Vi spränger något stort jävla huvud. Jag springer upp här i skogen typ. Yes. Gör det.